Hej, nu är det dags igen. Och jag bara kände väldigt starkt här under lovsången här att vi faktiskt ska göra en liten annorlunda grej. Och det kan vara kanske för dig som sitter här, men det kan också vara för dig som lyssnar nu via nätet. Och vi ska faktiskt göra som så att vi ska börja med att be frälsningsbönen tillsammans. Okej, okay. Ja. För att om du ska kunna få ta del av det som jag kommer att kunna prata idag om, så måste du vara frälst. Du måste ha bekänt Jesus som Herre i ditt liv. För att när Jesus flyttar in som Herre i vårt liv, så kommer det också vi, oavsett om du har varit kristen i 5 sekunder eller 45-50 år, så kommer allt det som är i Kristus att läggas ner i dig och finnas inom dig. Det är ganska bra egentligen. Men vi har kanske inte riktigt förstått det, men Gud planterar allting i oss. Så därför så kan vi säga efter mig om ni känner för det. Jesus, jag tackar dig att du älskar mig och att du tar emot mig. Jag bekänner dig som Herre i mitt liv. Jag tar emot förlåtelse för alla de misstag som jag har gjort. Och jag vet att jag är förlåten. Och jag vet att jag har fått ett nytt liv. Ett liv som är i dig. Ett liv som inte har en massa begränsningar. Så jag tackar dig för att jag nu är Guds barn och får träda in i himlen. Amen. Och vi ska, förra veckan så talade jag om det här att vi måste kunna lämna det som sker i den här världen och gå in i himmelriket. Eller hur? Vi måste tala vår själ till rätta. Så att den inte håller på och stör oss när vi är i det himmelska. Så säg efter mig nu. Själ. Underordna dig anden. Och ande. För oss in i himmelriket. Och det vi ska börja tala om idag är just det jag sa nyss, att alla himlens krafter, allt finns inom i oss. Och jag kommer nu att börja att tala om saker som faktiskt fullt ut frigör de här krafterna i oss. Mycket av det här som jag kommer säga kommer jag tala lika mycket till mig själv, för att jag har fått öppna upp ögonen för vissa saker här som jag inte har sett innan. Men det här leder oss in i någonting som är helt fantastiskt. Och det vill vi, för vi vill leva i Guds fullhet. Jag kommer att tänka på de här 2 kinesiska damerna som bad för sjuka. Och när de fick frågan, vad händer när folk inte blir friska? Så förstod de inte frågan, för det hade aldrig inträffat. När de bad för sjuka så blev de alltid friska. Det är ganska bra. Och det är faktiskt det som Jesus har tänkt för oss. Men vi har en förmåga att begränsa det som Gud vill göra genom oss. Och det ska vi titta lite närmare på, vad vi kan göra för att frigöra himlens krafter. Och ibland så har vi nycklar som inte vet vart de går. Jag gick igenom nyckelskåpet häromdagen hemma och såg att det fanns en nycklar som jag inte hade en aning om vart de går. Och då har ju den nyckeln förlorat sin kraft egentligen. Va? Nyckel används i Bibeln som en metafor för auktoritet och kraft. Och Jesus säger så här i Matteus 16:19: och jag ska ge dig himmelrikets nycklar. Och allt vad du binder på marken ska vara bundet i himlarna, och allt vad du löser på marken ska vara löst i himlarna. Är ni med? Så att han har gett oss nycklarna. Så jag har gjort en liten ritning här. En sån här, liten. Här, alltså när vi blir kristna, så i oss, så det här, den säcken är full av rikedomar. Och det finns en massa nycklar där. Jag kommer att komma tillbaka till den där lilla bilden där sen.
Men för vi måste alltså lära oss vilka regler, lagar och regler som gäller i himmelriket. Och så att vi kan börja använda de här nycklarna. För de här lagarna och de här reglerna, de är helt annorlunda mot de som är i den naturliga världen. I Lukas 17:21 säger ju Jesus här, Guds rike är inom er. Så när vi tar emot Jesus så flyttar den heliga ande in med alla sina gåvor. Men vi måste upptäcka dem så att vi kan börja vandra i dem. Och vi måste lära oss att hantera vårt naturliga sinne. Eftersom det är stor skillnad på våra tankar och Guds tankar. Det tror jag vi är ganska överens om, att det är faktiskt ganska stor skillnad mellan dem. Va? Men vi måste lära oss om det är då vårt förstånd eller om det är Guds ande som talar. För när vi kan börja höra skillnaden, det är först då vi kan börja vandra i kraft och auktoritet. Tyvärr låter vi ofta förståndet, alltså det naturliga sinnets tankar och syften, styra och ställa. Och tror att det är dessa tankar från Gud. Alltså vi tänker ut saker och så säger vi till Gud att välsigna det, så tror vi att allting är okej. Men det är inte alls så det fungerar. För att vandra i himmels kraft har inget med förståndet att göra, säger jag. Nu är jag lite radikal. Det innebär att sådana som vi brukar ha sånt här uttryck, att de har inte alla hästar hemma eller någonting sånt. Alltså sådana här nedlåtande intryck eller uttryck vi har om andra människor. Men är den personen kristen, så har den exakt lika mycket som du i dig. Exakt samma möjligheter i Kristus som du har. Det finns ingen skillnad. Så att vi ska vara väldigt försiktiga när vi dömer andra. Eller, och vi, som ni vet, vi ska inte döma andra. För att Kristus har lagt ner samma möjligheter i alla människor som har tagit emot honom. För i Romarbrevet 10:10 står det så här. För med hjärtats tro blir man rättfärdig. Och med munnens bekännelse blir man frälst. Alltså, det står inte förståndets tro. För förståndet kan inte tro. I Romarbrevet 8:6, jag tog upp lite grann av de verserna förra veckan, så står det. För köttets sinne är död. Men andens sinne är liv och frid. För köttets sinne är fiendskap mot Gud. För det underordnar sig inte Guds normer, ska man egentligen säga. Och det kan inte heller. Och vi kan alltså bara tro med vår ande. Nu ska jag gå bort till den här lilla fina ritningen här. Om det här är du med dina tankar, så har du olika påverkningar på din tankevärld. Du har från det naturliga, du har syn, hörsel. Alltså det sker saker runt omkring dig. Om du fryser så tar du på dig någonting varmt och så vidare. Alltså vi har ett antal sinne. Men de här naturliga, så att säga, sinnet, det är också där som Satan har sin ingång med sina tankar. Som sen då går in där, va? I våra tankar. Va? Men som vi ska titta på här, vi har också Kristi sinne. Ifrån den andliga världen. Och de tankarna vill vi också ta emot, eller hur? För att det gäller att skilja, när ska vi använda de naturliga tankarna, när ska vi använda Kristi tankar. När vi ber för människor ska vi använda Kristi tankar. När vi går och handlar mat så använder vi de naturliga tankarna. Är ni med? Jag försökt förenkla den här bilden lite grann här, va? Så att det här är en ganska komplicerad bild egentligen, men okej. Okay. Är ni med på vad jag menar, hoppas jag? För alltså det naturliga sinnet kan inte underordna sig Gud. Är ni med på det? Jätteviktigt att veta. För vi försöker, vi alltså i många år har vi försökt att liksom genom förståndet låtit det regera och lett oss i olika riktningar som inte har någonting med anden att göra. Utan det är alltså, problemet ligger i vårt kötsliga, världsliga sinne. Vi måste lära oss skilja på förståndets tankar och Guds tankar. Först då kan vi sätta Kristus på tronen för att regera våra liv.
Med rätt tankar kan vi göra rätt saker. Vi kan låsa upp rätt dörrar. Och steg nummer ett i det här, det är att vi måste faktiskt börja inse att vi är de som Gud säger att vi är. Jantelagen hör inte hemma, den är inte från Gud. Är ni med? Nej. För alltså i Guds ögon så är vi heliga, vi är rättfärdiggjorda genom Kristus och så vidare, va? Och det är det här som vi måste faktiskt också börja fatta i vår tankevärld då, va? Vi måste placera förståndet på rätt plats och börja tro i vår ande. Och vi kan inte reformera vårt kötsliga sinne. Vi kan i och för sig få viss påverkan på det, men inte utifrån det så att det skulle kunna ta plats ifrån Kristi sinne. Vi läste nyss att hjärtats tro gör oss rättfärdiga, men vi har försökt tro med vårt förstånd, det kötsliga sinnet. Men det förståndet kan aldrig tro på andliga skenen. Andliga saker kan endast bedömas andligt. Vi måste placera förståndet på dess rätta plats. Vi måste börja tro i vårt ande, inte i vårt kötsliga sinne. Det står också hjärtats tro. Som vi har alltså försökt förändra det kötsliga sinnet, men det kan inte underordna sig Guds normer. Och om vi tror att det är det som handlar om ett förnyat sinne innebär, så kommer vi brottas med detta under resten av våra liv och vi kommer inte att lyckas. Så det är ganska, när man börjar komma till den insikten, så kan man börja liksom placera det här på rätt plats och istället börja ta till sig Kristi sinne. När vi börjar alltså inse förståndet och naturliga sinnesbegränsningar, så kan vi börja också ignorera det. För det kan inte förstå det andliga. Ni vet, det står också det här att ingen kan ta emot Kristus eller bli kristen om inte den helige ande drar i. Eller hur? Så vi måste börja förlita oss på det andliga sinnet i oss, Kristi sinne. Sluta tro på lögnerna i vårt kötsliga sinne. För kötsliga sinne tror på lögnerna som Satan planterar där. Eftersom det inte kan bedöma de andliga sakerna. Så Satan matar oss med lögner, lögn på lögn på lögn. Va? Kristus är sanningen, så han kan inte mata oss med några lögner, eller hur? Och vi har ibland ett gammaltestamentligt synsätt där vi då ber Gud sända ner smörjelse, eld, väckelse. Men det är inte alls vad det handlar om i det nya förbundet. För i det nya förbundet är det som så att Gud är inom oss, i oss. Dessutom står det att vi har en plats i himlen tillsammans med Kristus. Så vi måste börja betrakta saker ifrån tronens perspektiv. Och det innebär att när vi börjar titta från Guds perspektiv ner på jorden och se det som är, ja, men då är ju det som myror. De här stora problemen som är jättar här när vi är på marken, börjar vi se det utifrån tronens perspektiv så blir det myror. För de här jättarna, de blir jättar när vi använder vårt naturliga sinne. Men när vi använder Kristi sinne så är de redan besegrade. Det är ganska bra. När vi saknar saker så beror det faktiskt på att vi saknar kunskap om den andliga världen och det som finns i oss. För allt vi behöver finns redan nedlagt i oss. Vi har alla nycklarna, men vi vet inte hur man använder dem. Vårt största hinder är egentligen, kan man säga, det som är mellan våra öron. Alltså när vi inte kan tänka på rätt sätt, utan vi lyssnar mer på det kötsliga sinnet istället för på Kristi sinne. Då. Det kötsliga världsliga sinnet, det är designat för att verka i naturlig värld. Naturlig logik, förståelse, tar all information som jag sa innan genom syn, smak, känsla, ljud. Sociala medier, vart går det in? Vart går det in? Yes. Mm. Det går in på egentligen ett ganska obra ställe. Och ändå låter vi det styra
Jag pratade med en person som hade lyssnat på förra veckans predikan och liksom just det här själ underordnade i anden. Han sa så här liksom att telefon underordnade i anden. Att inte telefonen får styra. Att, alltså det som vi matas med. Är ni med? Jag tyckte det var ganska bra. Det naturliga synnet har alltså ingen förmåga att ta in det övernaturliga, det andliga. Men när du tar emot Jesus blir du född på nytt. Du får ett nytt sinne, Kristi sinne. Det gamla sinnet finns fortfarande kvar. Men vi har ett val. Vilket sinne vill vi ska styra och när ska vi använda respektive sinne? Och det här kan vara ett stort problem framför allt när vi inte har sett Gud verka i det övernaturliga. I Efesierbrevet 1:3 så står det så här: välsignad vare Gud, vår Herre Jesu Kristi Fader, som i Kristus har välsignat oss med en del andlig välsignelse. Nej, all andlig välsignelse i det himmelska. All. Saknar du någonting då? Nej. Ofta väntar vi på det som Gud redan har gett oss. Vi ber om, men Gud säger, jag ber om det och det och det. Nej, men Gud säger, vakna upp, du har det redan. Och när du inser vad vi redan har, så kommer vi också sluta be om det. Utan vi kommer, okej, tack. Är ni med? Det är alltså jätteviktigt att vi börjar förändra vårt synsätt då. Andra Korinthierbrevet 9:8 står det så här: och Gud är mäktig att låta all nåd överflöda till er. Inte en del, utan all nåd. Så att ni alltid har och i allt har nog av allt. Och kan ge överflöd till varje gott verk. Detta står i ett sammanhang där det handlar om insamling om pengar. Men det handlar inte bara om pengar. Det står allt. Och i allt så innebär det helande, befrielse, alltså alla goda verk. Helande är väl ett gott verk? Befrielse är väl ett gott verk, va? Och om himmelriket är inom oss så finns allt som hör till himmelriket i oss. Den heliga ande, alla gåvor. Men vi måste lära oss att få tillgång till den. Men ofta försöker vi använda vårt kötsliga sinne istället för Kristi sinne för att få tillgång till de här resurserna. Så vi försöker liksom tänka ut med de naturliga sinnena hur vi ska få tillgång till de andliga resurserna. Men om vi nu har, första Korinthierbrevet 2:16 så står det så här: för vem har lärt känna Herrens sinne och vem ska kunna undervisa honom? Men vi har Kristi sinne. Det står inte vi kommer få Kristi sinne. Vi har Kristi sinne. Om vi har, nu har Kristi sinne, varför är vår tankevärld då så rörig? Varför använder vi så sällan Kristi sinne? Vi har ett val över vilket sinne som vi låter styra våra tankar. Och om vi försöker styra från båda så samtidigt så blir vår tro om inte gjord. Vi kan alltså inte tro med vårt kötsliga sinne. Nu ska vi gå till Jakobsbrevet. Det finns en väldigt intressant vers där. Jakobsbrevet 1 och vers 5 och framåt. Jakob, det var ju alltså Jesu bror. Då säger han så här: om någon av er saknar visdom så ska han be till Gud. Som ger åt alla villigt och utan förbråelse. Och han ska få det. Men, kommer det. Han ska be i tro utan att tvivla. Vilket sinne använder man när man ber i tro? Kristi sinne. Ja. För den som tvivlar liknar havets våg som drivs av vinden och kastas hit och dit. En sådan människa ska inte tro att han kan få något av Herren. En man vars själ dras åt två håll är ostadig på alla sina vägar. Så det han egentligen säger, ni måste veta att när ni ber om saker och ting så ska ni gå in i, vi pratade om det förra, i er kammare, alltså gå in i det himmelska. Stäng dörren till det världsliga. Gå in i det himmelska. Låt den helige ande få verka. Som jag sa just när ni tar en stund med Herren, se till att, som vi sa förra veckan, se till att er själ underordnar sig anden och att anden får föra er till Fadern.
Ofta försöker vi tro via det köttsliga sinnet, men vi måste tro med hjärtat, med Kristi sinne. Och som jag sa tidigare, vi har ju kämpat i åratal med att tro med förståndet för att få det att underordna sig Guds normer. Men det är omöjligt. Och Bibeln är ju väldigt tydlig. Jag tar den här versen igen. Jag hade en liten diskussion med min hustru. Ja, men det räcker väl att säga saker och ting en gång? Nej, det gör det inte. Man behöver höra saker och ting om och igen för att det ska sätta sig, va? För köttets sinne är fiendskap mot Gud. Hör ni det? Det naturliga sinnet är fiendskap mot Gud. Ska vi använda det då när vi går in för honom? Nej, det ska vi inte. Det har sin tjänst i det naturliga, men det är i sig fiende mot Gud, va? Och det underordnar sig inte Guds lag, står det, men egentligen står det Guds normer. Så man kan väldigt lätt göra den här parallellen att det här handlar om lagen i det gamla förbundet, men det ordet som används är normer. Och det kan inte heller underordna sig Guds normer, står det. För du har ett nytt sinne, Kristi sinne, som har allt som behövs för att kunna agera i tro. Och jag pratar lika mycket till mig själv här. Så Romarbrevet 12:1 så står det så här: så förmana er bröder och systrar vid Guds barmhärtighet att ni framber era kroppar som ett levande och heligt offer som behagar Gud i er förnuftiga tjänst, och anpassa er inte efter denna världen, står det i översättningarna. Men i grundtexten står det denna tidsålder. Och vi vet ju det här, eftersom vi har lärt oss om det här med tidsåldrar. Jag skulle kunna tänka mig just i detta sammanhang så handlar det om vädurens tidsålder som höll på att ta slut. Alltså det gamla förbundets tidsålder. Han kan också ha talat om fiskens tidsålder. För fiskens tidsålder började ju i samband med Jesu födsel. De första kristna tog ju fisken som symbol. Så han talar inte om, men han talar om denna tidsålder, men båda två var verksamma just då. Utan låt er förvandlas genom ert sinnes förnyelse så att ni kan pröva vad som är Guds goda och välbehagliga och fullkomliga vilja. Och jag har under lång tid blandat ihop begreppen och trott att det här handlar om en process för att förändra det köttsliga sinnet. Genom att fylla det med massor av bibelkunskap så skulle det så småningom underordna sig Gud. Men att förnya sinnet är att förändra hur du tänker. Istället för att tänka andliga saker med vår naturliga sinne så ska vi tänka andliga saker med Kristi sinne. Det här tar tid att landa i oss, för vi har lärt oss fel. Djävulen älskar att bekämpa oss i vår naturliga sinne, för det är där han har sin makt. I det, men han har ingen kraft eller möjlighet att attackera oss i den övernaturliga andevärlden. Där är han kör. Så vi måste sluta försöka fixa till vårt köttsliga sinne, utan vi istället parkerar vi det åt sidan och börjar använda Kristi sinne som är perfekt i den andliga världen. Otro och tvivel finns bara i det köttsliga sinnet. Det problem som vi har finns bara i det köttsliga sinnet. Oro, ångest, tvivel med mera, det finns bara i det köttsliga sinnet. De existerar inte i Kristi sinne. Och för andra Timoteusbrevet 1:7 står det så här: för Gud har inte gett oss modlöshetens ande utan kraftens, kärlekens och det sunda sinnets ande. Och det finns inte i det köttsliga sinnet då. Så vi kanske har fightats med problem under många, många år. Men vi kanske har stridit på fel sätt. Vi har försökt bekämpa det i det naturliga sinnet. När vi istället går in med Kristi sinne och bekämpar det, va? Och så kommer det här i Efesierbrevet 6:12 som ni har hört så många gånger. För vår strid är inte mot kött och blod, utan mot furstendömet, mot makterna, mot mörkrets världshärskare i denna tidsålder, står det här också. Mot ondskans andemakter i himlarymderna. Och eftersom vår strid då inte är köttslig, så måste vi lära oss att strida med anden. Det var precis vad det stod här, va? Vi ska inte strida med köttet, vi ska strida med anden.
Andra Korinthierbrevet 10:4 så står det så här: för våra stridsvapen är inte köttsliga, men genom Gud är de mäktiga att bryta ner starka fästen, bryta ner alla tankebyggnader och all höghet som reser sig mot Guds kunskap, och ta varje tanke till fånge under lydnad mot Kristus. Vad säger han här? Jo, vi har vapen. Och vi är i krig, och vapen från Gud är mäktiga att bryta ner starka fästen. Det handlar alltså om tankarna. Bryta ner tankarna. De här tankarna som vi bombarderas med från det naturliga sinnet. Vapnet är att med Kristi sinne ta de tankarna till fånga. Fängsla dem. Arkebusera dem. Är ni med? Vi har alltså vapnen att få stopp på de här tankarna. För de här tankarna förstör det för oss. Är ni med? Så när vi flyttar oss då, ja, jag går ner här igen nu. När vi flyttar oss därifrån och dit, så byter vi till den arena där djävulen inte har en chans. Det är där vi ska vara. Då är han förlorad. Där har vi jätteproblem om vi försöker strida där. Sen är det någonting som har ni funderat någonting på hur han Guds tro är? Skulle Gud tvivla? Nej. Jesus uppmanar oss faktiskt i Markus 11:22 att ha Guds tro. Och Guds tro har inget tvivel. Han vet att det han bestämmer, det sker. Och det han säger är absolut sanning. Och den tron är nedlagd i oss. Och vi måste lära oss förlösa den. Så varje gång vi stiger in i himmelriket, som vi pratade om förra veckan, då kommer också den här tron, Guds tro, att börja växa i oss. För vi kommer se mer och mer mäktiga saker ske. Amen. Ja, det är spännande med Gud tycker jag. Fantastiskt. Och min vana trogen tänkte jag avsluta med daglig kraft från ovan, 26 april. I överskriften står: jag skapar tillfällena. Ja, det är inte jag, utan det är Gud som skapar tillfällena. Det är den heliga ande som talar till de här kvinnorna, men jag tycker det talar nog också till oss idag. Då står det som här: tvivla och frukta aldrig. Upphör vid minsta tecken till fruktan med allt vad ni har för händer. Allting. Bli stilla inför mig ända tills glädje och styrka har kommit tillbaka. Handla på samma sätt med alla trötthetskänslor. Även jag kunde bli trött när jag var på jorden. Jag gick avsides från mina lärjungar och satte mig vid brunnen för att vila. Jag vilade, och det var då den samaritiska kvinnan blev hjälpt. Tiderna stilla, tillbakadragenhet och vila föregår alltid de stora kraftgärningarna. Lär dig av mig. Du accepterade människonaturens begränsning, innebär det, utom vad synden beträffar, detsamma som att vara underkastad människans villkor. Jag måste lära mina lärjungar vikten av andens förnyelse och kroppens vila. För att visa detta låg jag med huvudet mot en kudde i båten och sov. Det var inte, som de trodde, likgiltighet från min sida. Mästare, frågar du inte efter att vi förgås, utropade de. Och jag måste lära dem att oavbruten verksamhet inte ingår i min faders plan.
När Paulus sa, allt förmår jag i honom som ger mig kraft, så menade han inte att han skulle göra allt och sen lita på att få kraft till det av mig. Nej, han menade att till allt det jag bjöd honom att göra kunde han vara viss om att jag skulle skänka honom kraft. Mitt verk i världen har hindrats genom ett övermått av verksamhet. Mången outtröttlig och nervös kropp har drivit på själv.